Skidskyttevärldscupen fortsätter det här veckoslutet. Nu i Håfiltsen. Trevlig självständighetsdag också för er som väljer att följa med skidskytte. Idag tävlas det i sprint för såväl damer som herrar, och förra veckoslutet i Österstund så har vi ju tävlingarna så gott som blåsa bort här i Håfiltsen. Som vanligt snöväder, det brukar vara mer av en tradition nu för tiden. Damerna börjar med 7,5 km sprint. Efter det första världscupveckoslutet var det var alltså gick att fullfölja två tävlingar. Leder Gabriela Soukalova från Tjeckien världscupen före Daria Domracheva och Ann-Kristin Flatland som från Norge som tog sin första seger för säsongen. Också hon då i sprinttävlingen i Norge. Hon ligger på en tredje plats. Den totala världscupen. Kajsa Mäkärenä hade ju inget bra veckoslut i Östersund, 46 på distanstävlingen och 20 sedan i sprinttävlingen. Hon ligger på en 35 plats i världscupen. För tillfället finns en hel del att förbättra där. Vi hoppas att hon nu har fått skyttet att fungera bättre än vad det var förra veckoslut. Men då ska vi komma ihåg att förhållandena i Östersund var ju ytterst, ytterst svåra. Idag handlar det om minus 3 grader vind, som ni ser, ja, så gott som noll. Och här då är vi Sachenbacher Stele som nu verkar egentligen ha fått den här flytten över från längdåkningen till skidskytte att börja fungera. 2x25 i Östersund. Andrea Henkel, ingen seger i fjol för henne. VM2 normaldistans. 10:e och 13:e hennes placeringar i Östersund. Och Henkel ligger på 9:e plats i världscupen för tillfället. Daria Domracheva då. Hon visade att det är inget fel åtminstone på skidfarten för hennes del den här säsongen. Bara hon får skytte att fungera, ja, då börjar det nog bli resultat för hennes del också. Riktigt på allvar. Hon var snabbast i spåret den här säsongen. Här då sedan Ann-Kristin Flatland. Seger alltså på sprinten. Här då Kajsa. Jag hade lite problem också med utrustningen i Östersund, speciellt då på distansen där hon klagade att skidorna inte fungerade överhuvudtaget. Och det förklarar nog också varför hon fanns först på en 40:e plats vad beträffar då sammandraget i skidåkningen från den tävlingen. ...107 damer finns på startlistan idag. Tora Berger startar med nummer 69. Efter henne kommer det några riktigt farliga namn där i den där heta klungan. Marie-Laure Brunet startar som sista med 79 där. Men sen har vi ännu efter henne Olena Pidrushna, Vita Semerenko som gör sin första tävling för säsongen. Vi har Elisa Ringen, vi har Sofie Boji, vi har Miriam Gössner, Jekaterina Shumilova. Men den här riktigt heta gruppen startar nog egentligen från att Olga Vilukina går ut med nummer 42. Sedan har vi då Kajsa Mäkärenä med startnummer 50 idag. De övriga finländska damerna med i tävlingen är Annuka Siltakorpi med startnummer 5, Mari Laukkanen med startnummer 21 och då Kajsa med 50 på bröstet och Sanna Markkanen med startnummer 89. Jaktstarten i Östersund inhiberades ju på grund av den hårda vinden efter att det var en fars på skjutvallen då damerna bommade mera än de träffade tavlorna. Men vi ska väl få också jaktstartssäsongen inledd här nu då i Håfiltsen i söndag. Här emellan imorgon tävlas det i stafetter för såväl damer som herrar. Herrarna startar ju också sprinttävlingen idag här klockan 14:20. Här ser ni temperaturen minus 3 grader. Vinden då så gott som noll. Men lite snurrar den nog på.
Och jag undrar var den där vindmätaren är ställd, för att vissa ställen på banan blåser nog helt friskt, kan man väl säga. Och snöfallet kanske lite bedarrat nu. Ställer nog till det också den här gången. Här är banan. Inte av det tyngsta. Men nog finns här också en del stigningar. Och här är startlistan, Marina Lebedeva som första ut. Och här är då Annukka Siltakorpi med nummer 5. Evi Sachenbacher ställer kanske det första riktiga namnet som kan smälla till där. Startar med nummer 10. Ekaterina Glasirina. VM5-man i jaktstart. Var med också Östersund och det blev en 87:e plats först för henne där. Så var Mari Laukkanen där på föregående sida. Här är då Francisca Hildebrand. Startar med nummer 40. Och här är då Kajsa Mäkärä med nummer 54. Ann-Kristin Flatland där i spåret en minut framför sig. Tore Berger start nummer 69. Darja Domratseva startar med nummer 35. Olga Saitseva som 77:e dam ut. Här då Sanna Markkanen med nummer 89. En del nya damer med i världskuppen nu här i påfiltsen då. Och en del förändringar också sedan Östersund. En av de nya är bland annat då sist startande Patricia Hojnicz från Polen. Och namnet kanske låter bekant. Monika Hojnicz, stora syster är det här. Monika VM3 i Mastart. Medan då stora syster inte har direkt några meriter att komma med. En av de stora namnen som inte är med i H-filtsen idag är fransyskan Marie Doranabär, som lite stötte till vristen i Östersund och därmed inte ännu har kommit tillbaks. Riskerar säkert ingenting med tanke på den här säsongens viktiga tävlingar sedan i februari. Men fransyskorna har nog ett bra lag på fötter. Även det här veckoslutet sedan då imorgon med tanke på stafetten. Och vi ska inte glömma Marie-Laure Brunets inledning på den här säsongen på distanstävlingen i Östersund. Hon var trea och inte helt fyskam sedan i sprinttävlingen heller. En 15:e plats för henne där, OS-trean, jaktstart. Fanny Horn inleder ju sin världskupp här, norskan. Var inte med i Östersund. Hade fina placeringar i fjol i världskuppen. Bland annat en 9:e plats från Ropolding-sprinten. Även andra topp 15 placeringar blev det för den 25-åriga norskan från Sirda. Hon startar med nummer 3. Vad vi tittar på resultaten den här säsongen så har ju ingen av damerna ännu lyckats två gånger klättra upp på prispallen. Det har varit två olika segrar, det har varit fyra olika damer uppe på prispallen. Och de representerar totalt fem olika länder. Får se om någon nu idag lyckas klättra upp för andra gången på prispallen den här säsongen. Då kommer tävlingen igång. Marina Lebedeva från Kazakstan,
55 på normaldistansen i Östersund, 81 sedan i sprinten, hör inte till den här tävlingens stora förhandsfavoriter. Men först ut i spåret i alla fall, och första mellantiden får vi då sedan vid 1,2 kilometer. Två gånger är det ju skytte för damerna i sprinttävlingen. Martina Shrapanova, Slovakien, hade en topp 40-placering i fjol. Nu får hon nog bättre på lite. Hon var som bäst 68 i Östersund. 23 år gammal, hör till det här yngre slovakiska damerna som nog är på väg uppåt. Och här då sedan Fanny Horn. Som då inleder sin världscupsäsong för i år. Hon var inte med i Östersund, alltså fjol gjorde hon 6 världscupveckor plus VM. Hennes bästa placering i VM var 35 på sprintsträckan där. Natalia Burdyga, Ukraina. Var med i Östersund, var fint 30 i sprinten. I fjol knep hon ju en 10 plats som bäst i sprinten, den kom i Oslo. Hennes bästa placering i världscupsammanhang. Också hon redan fyllt 30 år. Sedan då Annukka Siltakorpi. Kurikka, hennes hemort, 30 år också hon. Var inte med i Östersund. I fjol i VM var hon med, då blev hon som bäst 94. Plats, hennes bästa världscupplacering kom från Oslo för, ja, det är redan 3 säsonger sedan. Lanny Barnes gör lite av en comeback i världscupen igen, amerikanskan som hade en 71 plats som bästa resultat i fjol, var mycket, mycket sparsamt med i fjol. I US har hon ju en 23 plats från normaldistansen, hennes bästa placering från år 2007, då hon var 15 på normaldistansen i Östersund. 31 år från Durango. Och från Korea då Jo Inhe. Östersund 94 på normaldistansen, deltog inte sprinttävlingen. En hyfsad skytt, koreanskan, men i spåret håller hon inte riktigt ännu sådan fart. Det skulle bli placeringar som skulle ge henne världscuppoäng. Lebedeva vid 1,2 kilometer sätter där nu en tid på 3:18:05. Där hade övriga då att bita i. Kristina Paukka. VM-tvåan, jaktstart. Och 2 sjunde placeringar dessutom, sprint och massstarten. Men öppningen på den här säsongen kanske inte riktigt har gått enligt planen. 26 och 34 plats. Världscuppoäng i båda tävlingarna ändå för henne. Jenny Jonsson. Syster till Helena Ekholm. Femtonde plats som bäst i världscupen för hennes del. I fjol var hon en gång med, blev hon 72 som bäst. Plus då VM. Horn kommer till 1,2 kilometer, tar teten där. Och det är med 5 sekunders marginal för Lebedeva. Shrapanova har också kommit förbi den och förlorat 8,5 sekund. Här då sedan en duktig skidåkare, Evi Sahenbaherstele. I fjol visade hon redan att då hon lyckas kan hon klättra högt upp i resultatet. Hon var 6:e i sprinten i Sochi. 2x25 i Östersund, gjorde en bra insats i mixstafetten där. Sen då Anaïs Chevalier från Frankrike, 20 år gammal junior, VM 4 i sprint. 9 jaktstart från i fjol. Mm.
finns en del unga lovande franska skidskyttar såväl på dam som herrsidan som håller på att slå igenom på herrsidan, bland annat Simon Destieu och Chuty Baptiste. Då har vi då Lebedev av 1,6 km 5:24. Annukka Siltakorpi har kommit till 1,2 km. Hon ligger nästan 17 sekunder efter Fanny Hår där i det skedet. Jekaterina Glasirina. Två gånger topp 10 i VM i fjol, junior VM 3. Normal distans för ett antal år sedan. Östersund här, nu blev det en 87:e plats på normaldistansen. Sprinten ställde hon inte upp i. Och de har nog bredd så det förslår de ryska damerna att tävla med på världskuppen. Har egentligen två landslag som de kan turas om med. Och så ska vi komma ihåg att de på IBU-kuppen också har en hel del lovande damer på väg upp. Den leds för tillfället av ryska Valentina Nazarova. Och även Olga Podjuvarova ligger bra till på en fjärde plats efter fyra deltävlingar där på IBU-kuppen. Tina Kotcher, Kanada. Och sedan då Federica Sanfilippo från Italien. Första världskuppdeltävlingen för hennes del, 23 år gammal junior. VM-framgångar har hon och i somras på junior-VM då i rullskidskytte så var hon fjärde i sprinttävlingen. Får nu chansen i Hofiltsen att visa vad hon går för. Och de italienska damerna har ju varit ganska pigga i säsongsöppningen så här långt. Dorotea Vierer var ju åttonde i Östersund. Lebedeva kommer då till det första skyttet redan. Fortfarande Fanny Horn som leder vid 1,2. Nu leder hon också vid 1,6. Och Annukka Siltakorpi har också kommit till 1,6. Hon ligger 24 sekunder efter där. Lebedeva bommar nu stort här. Oj, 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 oj. Då flyttar hon tillbaka sitt sikte. Samtidigt har vi då Shrapanova och Horn på vallen också. För många bommar för Lebedeva. Fanny Horn då. I inskjutningen hade hon bra träffar. Kunde vi se via bilderna från Hofiltsen. Tränaren visade upp var träffarna hade gått. Och ni ser hon fortsätter på samma linje. Där, sista skottet förbi dock för hennes del. En bom för Fanny Horn. Magdalena Guiston startar samtidigt. En seger i fjol för henne. Det kommer Sochi på just sprinten. Och vi ska försöka hålla ögonen öppna här nu också för att se hur det går för Siltakorpi då hon kommer till skyttet. Ingen har nu kommit förbi mellantidspunkten här efter det första skyttet. Men där ska Fanny Horn komma nu. Hon åker förbi Lebedeva som snurrar några extra varv där. Shrapanova. Båda en bom. Shrapanova ligger 32 sekunder efter Fanny Horn efter det första skyttet. Bourdugo har också då skjutit, men det blev bomma för hennes del. Så väl. Siltakorpi nu på vallen. Och då ska vi kolla hur det går för Siltakorpi här i det första skyttet. Bourdugo tar täten. Natalia Bourdugo blev alltså inga bommar för henne i det första skyttet. Hon tar då täten med 13 sekunder före Fanny Vellehår. Siltakorpi tre träffar nu, en bom för hennes del och sen det sista skottet också träff. Bara en
bom för Annukka Siltakorpi här i det första skyttet. En riktigt bra inledning. Lenny Barnes fäller alla fem. Men det ska väl kunna föra henne lite uppåt i resultaten. Det kommer fortfarande snö. Inte riktigt lika ymnigt som under inskjutningen. Då var det nog en riktigt besvärlig skur som gick över stadion. Pauka då. Polen. Bourdugo är fortfarande täten efter det första skyttet, men Barnes nu då in på en andra plats före Fanny Wellestrand-Horn från Norge. Och Pauka fäller alla fem. Då ska väl hon kunna ta täten. Det tar lite länge bara innan hon får på sig stavarna igen. Stavarna fästa vid handsken. Och korta sekunders marginal tar hon täten med nu då före Natalia Bourdugo och Lenny Barnes. Sedan då Sahe Barestele som igen sin vana trogen har kommit väldigt, väldigt fort till vallen. Två bommar den sa han på här stället. Idag är det inte hennes tre bommar. Oj, oj, oj. Tre bommar, inledningen för Sahenbergs stele. Och då får hon det jobbigt om hon vill vara med. Och det har kanske lite börjat blåsa mer nu ser det ut som där på vallen. I alla fall sedan inskjutningen. Och kanske det är det som nu gör att det blir en del bommar för damerna. Informationen har inte gått fram ut till skogen om förändrade vindförhållanden sedan inskjutningen. Där såg ni hennes träffar och bommar. Landova kommer in för skyttet. Jitka Landova hade ingen bra inledning på sin säsong, 84 plats. Hon var ju bland de 40 främsta som bäst i fjol en gång, 37 plats i sprinten i Sochi. Hade säkert hoppats på att få lite skjuts av de tjeckiska framgångarna från fjolårssäsongen. Nu skjuter hon bra. Och då hon ganska nära Paukas mellantid vid det första skyttet. Laukkanen närmar sig småningom 1,2 kilometer. Det gör hon där. Hon går in som trea. Tre sekunder bara långsammare än Magdalena Guisdon. Och Sahen Bahestele. Glasirina. Och fäller alla fem. Glasirina skjuter bra. Hon är bättre på det stående skytte normalt än liggande Jekaterina Glasirina. Men nu fäller hon alla fem. Och då kommer hon att vara en av de damer som kämpar om framskjutna placeringar här. 0,5 sekunder bara långsammare än Kristina Pauka. Kotscher skjuter för det mesta väldigt, väldigt fort. Det gör hon också nu, men det blir en boom för Kotscher. Och därmed också en straffrunda. Och efter Kotscher så är följande namn att följa med. Magdalena Guisdon som ska komma in för skytten. Inom kort. Tiri Lekhoff ska starta. Femma på normaldistansen i Östersund. En bra inledning av norskan där. Men så gick det lite svagare. Sämre för henne sedan i sprinten. 36 plats. Då Anastasia Kalina från Vitryssland, en av de här nya damerna som nu också då får möjlighet att visa vad det går för. 24 år gammal gör här sin första världscuptävling.
uppställningen efter det första skyttet Pauka Glasirina Chevalier. Det är de tre främsta. Och Kalina lyckas inte riktigt i alla fall knipa där en plats bland de tre bästa. Samtidigt som Doug Wisdon är inne för skytte. Och vi ska få följa med henne. Här bara Kalina gått förbi mellantidspunkten. Hon går in som sjua. Laukkonen vid 1,6 km fortfarande på en tredje plats. Har inlett bra. Wisdon bommar på det andra skottet. En bom för Wisdon. Och då tar hon inte täten. Borde ju också småningom Laukkanen dyka upp här för skytte. Siltakorpi har kommit till 3,8 kilometer. Hon är sexa där nu. 1,33 till täten. Wisdon bommar alltså ett skott. Som vi såg framför henne där med nummer 15 är då Frederica Sanfilippo. För henne blev det också bommar. Filippo, hela tre bommar. Hon går in som 16:e efter det första skyttet. Och nu kommer Laukkanen in på vallen samtidigt som Daria Domracheva ska starta. Och den här damen, vad hon får upp farten, då hon nog svår stoppad. Ingen pallplacering ännu för henne. I år sjätte plats och fjärde plats, där hennes resultat från Östersund. Hon ledde ju jaktstarten då den avbröts efter det tredje skyttet. Och Laukkanen tre skott, en bom. Fjärde skottet träff. Och sedan då en femte skottet blir en bom för Laukkanen. Två bommar för Laukkanen. Ingen direkt katastrof av Laukkanen med två bommar, men ingen bra start heller för hennes del. Och det skulle gälla att komma bland de 60 främsta då för att få fortsätta jaktstarten på söndagen. Men helst skulle vi ju säga att det dessutom skulle bli världscuppoäng. Då skulle man måste vara bland de 40 främsta. Siltakorpen 4,2 km går in som 6 och där 1,45 till täten. Hon ska komma till det andra skyttet snart. Här är redan Natalia Bourdyga. Hon bommar ett skott till. Här nu då. Förlåt, hon bommar sitt första skott i tävlingen i stående skyttet. Bourdyga efter det första skyttet har lite tappat nu placeringar. Hon ligger sexa, men bara 8 sekunder till ledande Pauka. Nu klarar hon inte av att ta tätpositionen här efter det här. Laukkanen går in som 14:e, 53 sekunder till täten, samtidigt som Irina Starik tar täten efter det första skyttet. Men 4 sekunders marginal, inga bommar för Irina Starik. Hon fortsätter där som hon blev i sprinttävlingen i Östersund. Hon var femma då. Bourdyga 16 sekunder efter Fanny Horn där. Andrea Henkel har kommit 1,6 km. Hon går in som tre. 6 sekunder efter Magdalena Gwisdon som är snabbast där. Och Pauka då för andra gången i skyttet. Pauka fortfarande tvåa efter liggande skyttet. Megan Imrik, kanadensaren, går in på en femte plats. 9 sekunder efter Starik. Pauka fäller alla fem och nu kan det bli en riktigt bra placering för Pauka här. Fanny Wellestrand Horn bommade ju alltså ett skott till då stående. Nu har hon två bommar totalt. Siltakorpi på vallen. Ett skott av fyra träff. Nu tar det länge innan vi får andra skottet, eller så är det
här maskinen som inte uppdaterar sig. Där kommer det. Det blir boom för Siltakorpi på det andra. Nu tar hon nog väldigt, väldigt god tid på sig i skyttet, Annukka Siltakorpi. Och nu har hon då redan tre träffar och sista skottet förbi. Två bommar till för Siltakorpi. Lenny Barnes bommar i det andra skyttet och då är, med, är hon 4, 1-10 till Paukka som leder med rent och prickfritt skytte. Starik, Paukka, Glasirina, där de tre främsta, förlåt, efter det första skyttet. Och Katri Lehtla som visade att hon har en bra säsong på kommande. Redan i Östersund ligger nu på en fjärde plats efter det första skyttet. Bara 8 sekunder efter Irina Starik. Megan Imre sedan då 5. Anais Chevalier, fransyskan. 6. Jitkalando var 7. Burdyga 8. Lenny Barnes 9. Och Nastasia Kalina 10. Henkel fäller alla 5. Och då ska väl Henkel ta täten med ganska bred marginal här efter det första skyttet. Henkel inleder bra samtidigt som då Tiril Ekhoff också hon kommer till skjutvallen för första gången. Vi ska kolla hur det går för norskan. Henkel tar täten med 7,6 sekunder före Starik. Henkel som alltså inte vann en enda deltävlingsseger i fjol, men trots det placerade sig på en tredje plats i den totala världskuppen. Glasirina då stående. Fortfarande fjärde efter det första skyttet. Ekhoff fäller alla 5 och då kommer Ekhoff att ha en bra tid också hon i mellantiden där efter det första skyttet. Domracheva går in som 2 nu, förlorar 0,2 sekunder åt Guistone vid 1,6 kilometer. 2 bommar av Glasirina här och då rasar hon i resultaten. Siltakorpi ligger nu på en 8:e plats efter det andra skyttet. Och det är så att hon inte nej, hon hade visst 2 bommar, 3 bommar totalt för Siltakorpi idag. Laukkanen vid 3,8 kilometer går in som 13:e, en 0-1-titeten. Där då Laukkanen som i bild samtidigt. Den mörka av de här damerna. Sedan då Kuzmina startar. Anastasia Kuzmina hade en bra tävling i Östersund. Det var normaldistansen där hon var 2:a. Men sedan blev hon blott 35:e i sprinttävlingen. OS-guldmedaljören som representerar Slovakien men har också representerat Ryssland under sin karriär. Ette Chipulina innan hon gifte om sig då, eller gifte sig. Och brodern är ju Anton Chipulin. Och efter det andra skyttet leder Paukka för Anais Chevalier. Hon gör ju en riktigt, riktigt bra tävling nu i Chevalier Junior VM4 från i fjol just i sprinttävlingen. Här är sin riktiga första världskuppdeltävling. Domracheva bommar ett skott i alla fall. Första gick förbi för henne. Det blir 2 bommar och då hamnar hon också att skruva på diopterskruven där. Aj. Det blir nog ingen pangtävling för Domracheva här nu då. 2 bommar för henne samtidigt som Guistone redan är på vallen för andra gången. Och också hon bommar. Någon problem med siktet där. Det är det imma på siktet och hon hamnar att blåsa lite. 2 bommar för Guistone. Då har hon 3 sammanlagt. Och så är det
har vi Katri Lehtola också då på kommande inför skyttet där i den där blåvita dräkten bakom. Och Anaïs Chevalier, hon kommer ju nog att kunna skrälla till här i den här tävlingen riktigt på allvar om hon fortsätter på samma vis. Ända in till mål om hon orkar hålla upp farten. Och först i mål Fanny Wellestrand-Horn. Två bommar idag för henne. Här då Katri Lehtola. Aj, aj, aj. Nu skjuter hon bort sin tävling. Här är det stående skytte. Två bommar för Katri Lehtola. Och då glädjer det inte henne så där värst mycket att hon ligger fortfarande på en sjätteplats efter det första skyttet. Daria Domracheva går in som 25 där. Så ska då Natalia Bourdugo gå över mållinjen, det hon gör hon där. En bom för henne idag men förlorar 20 sekunder. Och Starik då. Starik ligger fortfarande trea efter det första skyttet. Och nu då ser det riktigt bra ut för Starik här också. Stående skytte. Fäller alla fem och då har vi en ny ledare. Och det med en marginal som är ganska bred över Kristina Paukka. Starik, Paukka, Chevalier där de tre damer som klarat av skyttet nu utan bommar. Mari Laukkanen har inget bra skytte idag. Det blev väl tre bommar för Laukkanen här stående. Paukka på väg in i mål då. Det kan bli en riktigt bra placering för Paukka idag. Tungt och strävt ser det ut att vara där i den ny snö som faller i H-filtsen. 35 sekunder snabbare än Fanny Horn är Paukka i mål. Men då hade Fanny Horn, ska vi komma ihåg, två bommar medan Paukka klarar sig utan. Laukkanen alltså två bommar i det första skyttet liggande. Och nu ska vi då vänta vad hennes mellantid efter det andra skyttet är. Scardino då. Hon har ännu tid på sig att ta täten här. Och nu är det Francesca Hildebrand som leder. Före Julia Gima. Laukkanen går in som 13:e. Fyra bommar totalt för Mari Laukkanen. Så det blev bara två bommar här stående då också. Två och två hennes bommar idag. Intressant att se hur det här ska utveckla sig igen. Francesca Hildebrand alltså nu i täten efter det första skyttet. Och då ska det inte ta så där värst länge mera innan vi har Mäkärenen också för skyttet. Mäkärenen leder vid 1,2 km en sekund snabbare än Daria Domracheva där. Och nu ska hon komma till 1,6 km inom kort. Och då ska vi se om hon fortfarande håller samma fart. Ställningen då efter det andra skyttet. Starik, Paukka, Chevalier i målet. Paukka, Horn, Bourdugo nu av de damer som har gjort sitt förvärv idag. Henkel då på vallen också för andra gången. Schwabel bommar stort här nu. Det är nog intresse där på Henkel istället också. Hon bommar i det första skottet. Två bommar av Henkel. Skulle vara dags att kolla in diopterskruven lite, ställa in sikte på nytt. Tre bommar, oj oj, nu är det för sent redan. Fyra bommar av Andrea Henkel här stående. Och det är nog inte riktigt det vad hon brukar prestera. Hon har ju inte något superbt stående skytte, Andrea Henkel, men så här många bommar brukar det nog inte bli
av henne. Silta Korpi också är målgorin som sexa. Nej, nu faller hon till en sjunde plats för Sahenbo Herstele. Petar ner henne ett pinhål. Och nu dessutom också Jenny Jonsson gör det. Så nu hon åtta, Annuka Silta Korpi. 3:54 efter Paukka. Ekhoff då. Aj, det bommar för henne också. Bra inledning av Kirill Ekhoff. Men nu i sprinten här så blir det inte något framskjutet resultat. Och därmed nummer 28 är Bettan Högberg, Sverige. Första skyttet nu då alltså Hildebrand, Gima, Henkel, Kusmina. Kusmina också hon, fem träffar. Kotcher i mål som tvåa nu för Chevalier. Två bommar för Kotcher, men ändå klarar hon av Anaïs Chevalier. Anaïs Chevalier alltså första världscupdeltävling gör det med prickfritt skytte, men farten räcker inte riktigt till ännu på den här nivån för hennes del. Glasirina, två bommar, och hon har nog också tappat skidfarten. För hon går först in som sexa, 1:14 efter Paukka. Mäkäräinen nu då, för första gången på vallen. Åh nej, hon börjar med bom. Det är väldigt, väldigt, väldigt besvärligt när första skottet går förbi. Nu blir det för mycket bommar av Mäkäräinen här. Där är hennes tävling förstörd. Tre bommar för Kajsa Mäkäräinen i det första skyttet. Nej, inte hon ännu fått ordning på det. Sedan föregående veckan. Det ser nog lite strävt ut också för henne. Men snabb har hon varit. Hon leder, har snabbast tiden också vid 1,6 kilometer. Där var hon hela 7 sekunder snabbare än Guist. Hon hade alltså gått på 800 meter. 5 sekunder snabbare än de övriga. Även Daria Domracheva. Men skytte. Det är nog allt annat än vad det borde vara. Den där avslappnade prestationen har vi inte ännu fått se av henne på vallen den här säsongen. Starik som idag har prickfritt skytte kommer att göra en riktigt bra tävling. Hur långt ska det räcka? Laukkan är 6,4 kilometer 11. 2 minuter efter Starik. Här då vi 6,8, tar Starik TTM 37,3 sekunder. Och Mäkäräinen kommer till mellantidspunkten efter det första skyttet. Hon går in som röja det där, 41, 1:16 till täten. Nastasia Kalina, nionde i mål. Och Domracheva samtidigt på vallen, det blir två bommar till för Domracheva. Guiston går in som sexa, tre bommar för henne. Och i hennes kölvatten där, Federica Sanfilippo, Italien. San Filippo går in som trettonde medan Guiston går in som sexa av de som har kommit i mål. Där är det Paukka som leder före Kotcher och Anaïs Chevalier. Och ställningen nu då efter det första skyttet. Celina Gasparin inleder igen bra, schweiziskan, med prickfritt skytte. Tar täten med 2,5 sekunder före Franziska Hildebrand och Julia Gima från Ukraina. Nu på en tredje plats där. Starik på väg in mot mål. Starik kommer att ta täten. Det gör hon här med 37 och en halv sekund nästan över Kristina Paukka. Lyckats gå bättre än Paukka här på slutet. Differensen växte med 12 sekunder. Gima! Aj, aj, bommar ett skott här nu. Och då får hon det jobbigt. Hildebrand då har chans att förbättra sin 13:e plats från VM-sprinten i fjol, hennes bästa på världscupen så här långt. Dessutom var ju 3 gånger 14:e och inledde då med 13:e plats på
på normaldistansen i Östersund också. Nu kan det bli riktigt, riktigt bra resultat av henne. Men då kommer bommen på det tredje skottet för Hildebrand. Två bommar för Hildebrand och där är det kört. Tre bommar. Det höll inte riktigt hela vägen för henne nu. Blev lite för darrigt. Julia Gima går in som tvåa efter det andra skyttet. Trots den där ena bommen. 13 sekunder bara långsammare än Starik. Hon är ju nog en snabb åkare i spåret. Julia Gima, ska hon hålla ut hela vägen och peta ner Starik. Ett pinhål nu då. Har ju alltså en sjätte plats från sprinten i Oberhof från i fjol. Junior VM 4 för ett par år sedan, Julia Gima. 14:e sprinten i Östersund. Dubaretsava på väg till 1,2 kilometer. Där är det fortfarande också Mäkäräinen som har snabbaste tiden. Men för många bommar för Mäkäräinen i det första skyttet. Hon ligger allt för långt bakom nu i det här skedet. Hon ligger på en 1 tavla kvar här för henne. Bojnic då bommar i det första skottet. Sen då Gabriela Soukalova på väg ut, damen som leder världskuppen. Inledde året med en seger, var sjätte sedan då i sprinttävlingen i Östersund. Hon har hållit upp formen från i fjol och det blev seger för henne i de tre sista deltävlingarna. Sen fortsatte hon då med att såväl vinna mixstafetten för Tjeckien, och sedan då normaldistansen i Östersund. Siska Preuss. En bom för henne här. Snabbt skytte. Två bommar blir det för henne. I alla fall junior VM. Bronsmedaljören i jaktstart. Dahlmeier då. Inledde bra. Nu redan tre träffar. Fyra träffar av Dahlmeier. Men femte skottet går förbi för Dahlmeier. Och det skulle kunna bli en riktigt bra placering för henne här. Tyskland har många lovande unga damer på väg upp också dit. Bland annat då Dahlmeier och Franziska Preuss som vi såg redan här. Kusmina då. Brukar kunna hålla huvudet kallt i de här situationerna. Där blir det bom. Två bommar nu för Kusmina. Efter den fantastiska inledningen av henne så är det då inte riktigt lika ljust i horisonten mera. Kusmina femte efter det första skyttet och Katarina Innerhof är från Österrike. Till hemmapublikens stora förtjusning går in som sjätte efter det första skyttet, 9,7 sekunder till täten för henne. Tora Berger har nu kommit 1,6 kilometer, hon har förlorat 7 sekunder åt Kajsa Mäkäräinen där. Flatland då för andra gången på Valle. Tar hon god tid på sig innan hon avfyrar det första skottet. Det blir bom. Mycket bommar här nu. Där är det andra skottet förbi. Tredje skottet förbi för Flatland. Tre bommar för henne. Nu då i stående Jurjeva ligger åttonde efter det första skyttet, 14 sekunder efter Selina Gasparin som fortfarande har täten där.
Kasparina kommit till 4,2 km, ska snart komma in för skytte också hon. Jurjeva stod ju i Östersund i det stående skyttet i sprinten innan det blåste. Ja, över 2 minuter på skjutvallen på mattan för att avfyra sina 5 skott. Och god tittar hon på sig nu också, bomma blir det trots det. Dubaretsava. En bom. 2 för Jurjeva. Ställningen då efter det första skyttet när Tore Berger kommer dit är att Gasprin leder för Hildebrandt och Gima Henkel 4. Henkel bommade ju stort i det andra skyttet och tappade många placeringar. Nu då Tore Berger som inledde säsongen lite darrigt med en 23 plats på 15 kilometer. Sen var hon trea i sprinten. Det började se ut som Tore Berger i fjol. Hon var totalt överlägsen. Ledde världskuppen från början till slut. 11 segrar, 19 pallplaceringar. Nu fäller hon alla 5. Vi kommer ju ihåg hurdant avslut hon brukar ha på tävlingarna. Så att, trots att hon inte tar täten nu så kommer hon ju nog att öka på takten under tävlingens gång. Solemdal, en bom för henne. Mäkäräinen har nu också då skjutit 2 gånger. Och det blev ingen bom för henne i stående skyttet. Och då klättrar hon upp till en 8:e plats plötsligt här. För tillfället av de som har klarat av sina 2 skjutstationer idag. Gasparin, en bom nu stående för henne. Då kommer hon inte att ta täten. Gima på väg in mot mål. Gima som alltså har en bom klarar inte av att pressa ur sig det sista för att peta ner Starik från täten. 7,7 sekunder förlorar hon åt Starik. Då det var 13 sekunder efter det andra skyttet. Bra tävling av Julia Gima i alla fall. Och en topp 10 placering ska det väl kunna bli för hennes del. Selina Gasparin går in som trea nu efter det andra skyttet med sin ena bom 15,5 sekunder efter Starik. Bara 2 sekunder till Gima. Sedan då Veronika Novakovska Semniak. OS-femman från på 15 kilometer. Bara 82 i Östersund på 15 kilometer. Bättre lider på i sprinttävlingen den 61 plats, inga världskupppoäng, ingen jaktstart, trots att den blev inhiberad för Novakovska där, men nu ser det bättre ut. Bom på det 4:e skottet, men träff igen på det 5:e, en bom för Novakovska. Och Kuzmina har klättrat upp i resultaten från skyttet där hon låg på en 7:e plats, nu till 4:e vid 6,4 kilometer. Soukalovado. Bra skytten av henne. Fäller alla 5. Och då ska väl hon kunna peta ner Gasparin från täten här efter det första skyttet. Gabriela Soukalovado. I det här skedet. Sedan då Innerhofer som har inlett bra. Innerhofer går in som 7 nu 16,4 sekunder till täten i det där skedet. Och Soukalova går... Nej, hon går först in som 5,9 sekunder efter Gasparin. Det är så pass länge för henne att komma till mellantidspunkten där i alla fall. Att det inte riktigt räckte till en tätplacering.
Gasparin alltså leder efter det första skyttet före Francisca Hildebrand. Soukalova nu som trea. Sen har vi då Saitseva på väg inom kort. Vi har Valisemerenko, vi har Marie-Laure Brunet här inom kort på väg in till skjutvallen. Saitseva redan där och Saitseva har träffat fyra skott. Och där kommer femte träffen av Saitseva, samtidigt som då Valisemerenko också kommer in för skyttet. Och Saitseva ska väl kunna klättra upp ganska bra. Hon ligger på en andra plats vid 1,2 kilometer, inte riktigt hållit samma fart sedan 1,6. Och Saitseva tar ändå täten med 0,8 sekunder före Gasparin efter det första skyttet. Valisemerenko då, VM-trean från i fjol på normaldistansen, bommar två här. En tävling där också nu då. Också systern Vita Semerenko kommer att vara med. Hon startar här. Startar med nummer 85. Dahlmeier på väg in mot mål. Dahlmeier en bom. Idag går in som 4,40,9 sekunder till täten och utan den där bommen så skulle det kunna sätta annorlunda ut för Dahlmeier. Starik Gima, Pauka, Dahlmeier, Kotcher där de fem främsta i mål. Brunedo brukar vara säker i skytte och det är hon nu också. Brunet fäller alla fem och kommer att ungefär gå som Soukalova här i inledningen. Innerhof här då följer vi såklart med som österrikiska. Här i det andra skyttet, men där kommer en bom av Innerhofer och där kommer en till och då är inte hon en tredje bommen av Innerhofer. Och sista skottet dröjer. Och då brukar det också brukar ofta bli en bom, men hon fixar det i alla fall. Tre bommar för Innerhofer och då blir det nog ingen bra tävling av henne. Kuzmina är mål. Kuzmina då in som fyra, 40 sekunder efter Starik. Två bommar för Kuzmina idag och 40 sekunder alltså långsammare än Starik som klarade av tävlingen utan bommar. Starik, Gima, Pauka, Kuzmina, Dahlmeier, Kotcher, Mali, Chevalier, Scardino och Horn där de tio främsta. Mäkäräinen på väg in mot mål samtidigt också hon som Vitkova. Här vi stående skyttet fäller alla fem och det här kommer att bli en bra mellantid nu av Vitkova, Veronika Vitkova. Hon var ju uppe på prispallen i fjol i Oberhof jaktstarten. VM8 i jaktstarten och var 11 i sprinten i Östersund. Nu kommer det att bli en bra placering igen av tjeckiskan. Och de tjeckiska damerna har ju nog ett fruktansvärt bra lag också på fötterna i stafetten imorgon. Bidrushna då. Bidrushna som i VM i fjol plockade hem två medaljer, var fyra gånger på prispallen under säsongen. 11-12 där hennes placeringar så här långt i världskuppen i år. Bra skytte igen av Bidrushna. Säkert och snabbt, men så blir det bom på det sista skottet. Då tar lite hon täten. Saitseva, Gasparin, Hildebrand, Soukalova, Berger, Brunet, där de sex främsta. Mäkäräinen går in som sexa nu i mål. 41 sekunder till Starik och det är då med tre bommar. Så hon har ju nog gått fort i spåret idag igen, Kaisa Mäkäräinen. Mari Laukkanen hittar vi på 26 plats nu i mål, 2 minuter till täten. Och så ska vi nu ta Annuka Siltakorpi innan vi följer med Torberga. Siltakorpi nu 43 plats, det kommer nog inte att bli någon fortsatt tävling för henne. Bomma Berger stående. Två bommar av Tora Berger. Sen blir det träff på det tredje skottet. Träff fjärde. Och sista skottet av Tora Berger här ännu. Träffar henne. Men. Utan bommar så skulle hon ha tagit täten med en marginal som skulle vara väldigt, väldigt stor. Nu blir den inte det och det blir ingen ledning för henne här. Samtidigt Solemdal kommer morgon in som trea. Starik, Gima, Solemdal där de tre främsta är mål. Och Kaisa Mäkäräinen nu sjua. Och så kommer Selina Gasparin som såg ut att gå riktigt bra här. Och nu tar hon täten över Starik.
med 2 sekunders marginal. Celina Gasparin gick bättre än Starik det sista varvet. Starik låg 16 sekunder före Gasparin efter det andra skyttet, men nu i mål alltså skillnaden 2 sekunder till godo här för Celine Gasparin jämfört med Starik. Och det här kommer att bli en bra tävling av Gasparin, kan vi redan säga nu. Soukalova då till 4,2 kilometer och 14,3 sekunder till täten, 5 sekunder. Femte plats för henne där. Hon har ökat lite för henne. Hon har inte riktigt lyckats hålla upp samma takt nu. Soukalova som vid skyttet, hon har tappat jämfört med täten där. Saitseva till 4,2 kilometer. Saitseva, inga bommar ännu. Hon har ännu ett skytte kvar nu som tvåa efter Berger, 6,2 sekunder. Stabila insatser av Saitseva. Det är Jurjeva som ligger bättre till i världskuppen så här långt, men efter den här tävlingen så är det nog Saitseva som igen är bästa ryska dam. Fuyuko Suzuki kom som sista dam med till jaktstarten i Östersund och höll på att klättra upp riktigt ordentligt där just då när tävlingen avbröts. Vitkova, 1 sekund leder hon med vid 6,4 kilometer. Då det var 7,3 sekunder efter det andra skyttet. Hon tappar nu jämfört med Starik. Och då kom ju nu Celina Gasparin väldigt, väldigt bra där på slutet. Soukalova då. Har kanske inte varit sig själv i spåret idag. Soukalova. Sjätte snabbaste sprinten. Just där sund, men idag är hon nog inte sjätte snabbast i spåret. Det blir 2 bommar dessutom för Soukalova här stående. Toppdamen här bommar nog stort nu stående. Mäkäräinen är bara den egentligen av de här toppdamerna som har haft prickfritt skytte. Vad gör då Saitseva? Det är ny fart. Träffar det första skottet. Nu är det någonting som inte riktigt stämmer i hennes. Tar ny fart varenda gång efter skottet. Får inte riktigt rytmen här nu. Igen samma sak. Så blir det boom. En boom för Saitseva. Det kommer då inte att räcka till Vitkovas mellantid här. Sanna Markkanen 2 bommar efter det första skyttet, 82 plats. Och Vitkova då vid 6,8 kilometer. Hon hade en knapp ledning ännu vid 6,4. Då var den 1 sekund. Nu är den redan förlorad. Nu är det 3,1 sekund till Starik. Och då ska vi komma ihåg att Gasparin ännu här på slutet kom riktigt fort. Brunet saknar ännu seger i världskuppen. Det var nära redan i Östersund. Hon schablade bort det sista skyttet. Och fick nöja sig med en tredje plats. En placering hon har ganska många i bagaget redan. Skulle det vara hennes dag nu här idag. 5 träffar skulle det se bra ut. Darrar det lite för henne också här stående. Och en bom blir det för Brunet. Ingen seger idag heller.
stående skytte, lite sämre än liggande för Brunet, men hör nog till startfältets bästa skyttar i alla fall. 92% stående, lite bättre än sedan då liggande. Preuss i mål som nia med tre bommar, 53,5 sekunder till täten för henne. Sen kommer då Vitkova redan på målrakan också. Vitkova går in som tvåa. Också hon kom bra på slutet, eller är det så att Starik lite har kroknat här på väg in mot mål. Nu är det Gasparin, Vitkova och Starik där de tre främsta i mål. Men i vilket fall som helst en bra tävling av Veronika Vitkova. Gössner då, som var med om en allvarlig mountainbike-olycka och haft lite problem med ryggen, ställde inte upp på distanstävlingen i Östersund, då hon ännu kände att ryggen inte riktigt var som den borde ha varit. Nu är hon med på allvar igen här med två bommar för Gössner. Innerhofer, tre bommar stående, fällde henne från en riktigt framskjuten placering. Går in som 27 nu. Det ska väl möjligtvis kunna räcka till en placering som belönar henne med världscuppoäng. Anaïs Bezgon som gick hyfsat här kommer nu till 6,4 kilometer, går där in som 10, 45 sekunder till täten. Gasparin, Vitkova, Starik, Jima, Sulemdal, Paukka, Kuzmina, Dahl, Meyer. Där de åtta främsta i mål. Då ska vi nu ta följande. Och det är ju Kajsa Mäkäräinen som är nia. Och sedan då Franciska Preuss på en tionde plats. Mäkäräinens differens till täten 43,9 sekunder till jaktstarten på söndag. Så kommer Tore Berger, två bommar idag för henne. Och de kom i stående skyttet. Klarar, ja det kommer att bli en sekundstrid med Selina Gasparin. Det klarar hon inte av, hon klarar inte av Vitkova heller jämfört med Starik. Det klarar hon inte heller av. Och hon går in som fyra nu, 6,4 sekunder till täten. Ypperliga positioner för henne till söndagens jaktstart. Shumilova på vallen. Där! Två bommar av henne. Vi ska kolla vem som varit snabbast i spåret. Det är såklart Kajsa Mäkäräinen av dem som har kommit i mål på det första varvet. På det andra varvet är det Tore Berger som har varit snabbast och på det tredje varvet också då Tore Berger och av hela åkningen idag så är Berger fyra sekunder snabbare än Mäkäräinen, Domracheva tredje snabbast, Gasparin fjärde snabbast och det har nog bäddat för en bra placering för Gasparin hennes skidfart idag. Trots alltså en bom har hon täten. Laukkanen har varit 19 snabbast nu av de som har kommit i mål. Och herrarnas tävling ska ju också tävlas idag. Den kommer att sändas i TV1 14.20. Vi rattar in det då, men vi följer med damerna ännu här. Dubaretsava i mål här nu då. In som 48. Och det kan nog hända att det inte räcker till att ta sig vidare till jaktstarten. Och Sanova går in som 18, två bommar för henne. Och här då Saitseva. En bom för Saitseva. 6,8 kilometer ska hon komma till nu. Saitseva ligger sexa. Vid 6,4, 15,6 sekunder till täten. Bara en sekund efter Julia Gima från Ukraina. Räcker Saitsevas fart till nu?
jämförs med Solemdal, nu då med Berger, sedan med Novakovska Semniak. Det ska hon klara av, hon går in som 7:18,2 sekunder till täten. Det har vuxit med 3 sekunder sedan 6,4 kilometer. Då ska hon nog sätta fart på här om hon vill upp på prispallen idag. Den ligger inte så värst långt borta, den ligger bara 8 sekunder ifrån. Novakovska Semniak går in som 7. Två bommar idag, 30,5 sekund i täten. Och då petar hon ner Kajsa Mäkäräinen med en placering. Mäkäräinen nu på en 12:e plats. Ställningen i mål nu alltså då. Gasparin, Vitkova, Starik, Berger, Gima. Terims de fem främsta inom 10 sekunder. Kommer nog att bli en tajt kamp om segern sedan då i jaktstarten. Ringen, en bom så här långt. Har en chans att ta en topp 10-placering. Vartonde sprinttävlingen i Östersund. En bom till för ringen. Då faller hon nog ytterom topp 10, absolut. Säkert är det i och med det där. Två bommar för ringen stående. Ovanligt många bommar stående. Sen har vi Markkanen på vallen samtidigt. Två bommar för Markkanen stående. Och Saitseva i mål. Saitseva går in som 7. 19,2 sekunder. Hon tappade lite här på slutet ännu. Och då 19,2 sekunder alltså till täten för Saitseva då det vi 6,4 var 15,6 och efter skyttet, ja lite fortare gick hon här på slutet i alla fall jämfört med skyttet, då hon låg hon 20 sekunder efter Vitkova, plockade in några sekunder mellan skyttet och 6,4 kilometer, men sen tappade hon, sen blev det tungt för Saitseva. Gasparin, Vitkova, Starik. Fortfarande ställningen i mål. Och Vitkova, Starik, Saitseva var i ställningen efter det andra skyttet. Brunet i mål som 7. Och hon petar då ner också Saitseva ett pinhål här nu. Och Valisemerenko 3 bommar idag. 16:e plats. Har ungefär gått som Kajsa Mäkäräinen. Mäkäräinen 14:e och Valisemerenko nu alltså då 16:e. Mäkäräinen 14:e, Preuss 15:e och Semerenko 16:e. De har alla 3 bommar. Heinicke i mål. Heinicke som låg helt hyfsat till en efter det första skyttet. 3 bommar stående och 52:a plats i mål nu. Hon får också bli kvar och följa med hur det går med fortsatt tävling på söndag. Ja, 3 bommar av Mäkäräinen. Men trots det bara då 45 sekunder till täten. Utan de där bommarna skulle det ju ha sett helt annorlunda ut. Michaela Ponsa, ensam på vallen för tillfället. Får all uppmärksamhet. Och hon bommar ett skott. Miri Gössner då. Så kommer till skytten och för andra gången blir 2 bommar liggande för henne. Och stående brukar ju också det ställa till några problem ibland för Miriam Gössner. Det var ett litet träningsuppehåll för henne. Ett ganska långt sådant från ordentlig träning. Det är nog tyvärr som så att det nog lite märks på Gössner här nu i inledningen av säsongen. Börjar med bom. Sen träff. 2 bommar av Gössner redan. 3 bommar. Nä. 3 bommar av Gössner, 5 totalt. Toppformen är nu långt borta för Miriam Gössner. Saitseva alltså då
har vi redan tagit i mål. Det är Pedrushna vi följer med. Pedrushna ska komma där bakom. Två bommar idag Pedrushna. Och hon ska väl i det här skedet kunna klämma sig in bland de tio främsta. Nu är klockan lite här och stannar för tidigt, men 33,1 sekunder för henne. Till täten. Nu och tionde plats, då faller Kajsa ner en placering till. Och Kajsa nu då på 15:e plats. Och bakom då ännu ska vi kolla hur det går för Shumilova. Nä. Shumilova ligger för långt bakom här nu. Ännu här kommer då Shumilova. Efter det andra skyttet två bommar, alltså redan det första. Nu då stående för Shumilova. Som på beställning. Men ni ser. Börja med bom. Sen blir det bättre flyt i den nog. Klarar sig med en bom. Och då är hon nog en dam som kommer att klämma sig in bland topp 10. När den här skedet tagit fast Natalia Kosergina från Litauen som startar en halv minut framför henne. Då är det väl ingen mer som ska kunna sedan där bakom klämma sig in. Samtidigt som Markkanen kommer till 6,4, hon är 74, blir ingen tävling för henne på söndagen. 2.55 täten. Här är då ställningen i mål. Selina Gasparin leder före Veronika Vitkova och Irina Starik. Och det är som så att Selina Gasparin i och med det här nu för första gången i karriären stiger upp på prispallen. Jag visste hon var fjärde som bäst på världskuppen och det skedde i fjol i Östersund. Det var alltså 4 på 15 kilometer. Nu då för första gången upp på prispallen och dessutom på högsta pallen. Selina Gasparin, Schweiz. Före Veronika Vitkova. Hon har pallplacering från tidigare. Irina Starik sedan då på en tredje plats. Två bommar av Panfilova här. Och Crawford som inledde bra, Rosanna Crawford. Två bommar stående och Crawford går i mål där som för som 16:47 sekunder till täten. Då ska vi ha koll på de finska damerna. Mäkäräinen 15:e nu. Crawford gick in alltså på placeringen efter Kajsa Mäkäräinen. Sen har vi Mari Laukkanen som följande finska dam. Var hittar vi nu henne då? Får bläddra lite här i resultaten. Verkar det som. Där är Mari Laukkanen 53:e. Och det är si och så ska det räcka till för att få tävla här vidare. Och sen då Sanna Markkanen på väg in mot mål här inom kort. Men vi har ju då Annukka Siltakorpi också i mål. Hon startade som femte dam och hon är nu på plats nummer 83. Kommer nog att petas ner några pinnhål därifrån. Här är en av de som petar ner henne. Elisa Ringen, 17:e. Mål tre bommar också för henne där, precis som för Kajsa Mäkäräinen. Men hon är Fyra
5 sekunder långsammare totalt än Mäkäräinen. Raikova fällde alla 5 tavlor även här nu då i stående skyttet, Alina Raikova från Kazakstan. Hon hade redan rent spel från... Nej, det blev bommar för... Nej, det var Panfilova som bommade stora. Så Raikova, inga bommar för henne idag, men en 62 plats. Så det är inte heller någonting att vara orolig för. Hos Karikova i mål då som 36. Markkanen går in som 74 dam där framför. Och Vigi på 67, ingen tävling för henne heller på söndagen. Celina Gasparin alltså första gången på prispallen, första gången högst uppe på den dessutom från Schweiz. En bom idag men tar hemsegern i alla fall för Veronika Vitkova från Tjeckien. 1,2 sekunder bara segermarginalen. Väldigt, väldigt jämnt. Och sedan då Irina Starik som trea, 2,1 sekunder långsammare än Celina Gasparin. En verklig sekundstrid där mellan de tre första platserna. Tura Berger 4,6,4 sekunder till täten. Julia Gima 5, Ukraina 9,8 sekunder. Synnöve Solemdal Norge 6,14,2. Marie-Louise Brunet Frankrike 16,6. Och en sjunde plats på åttonde plats Olga Saitseva 19,2 sekunder. Och på nionde plats Novakovska Semniak från Polen 30 sekunder till täten. Och tionde då Olena Pidrushina Ukraina 33 sekunder. Och här då Gössner, 47 plats med 5 bommar. Och det ska väl nog räcka i alla fall till fortsatt tävling på söndagen för henne. Men världscuppoäng blir det inte för Gössner ännu idag. Och i 48 Östersund sprinttävlingen. Så ungefär samma nivå nu här. Nu ska vi ta och kolla vad ställningen är därefter det andra skyttet, hur det ser ut för Mari Laukkanen där. Där finns hon inte bland de 60 främsta, hon är 69 där. Så att det finns nog en chans att det inte blir fortsatt tävling för henne i mål. Nu för tillfället ligger hon på en... ...57 plats, nu 58. Hon kommer genom Gössner att peta ner henne. Och efter Gössner har vi en Shumilova. Raikova kanske som kan hota henne. Gössner i mål som 45. Inga världscuppoäng för Gössner. Och Shumilova på väg in mot mål också hon. Och då har vi alltså nu då här var det frustrerande när resultatservicen inte riktigt fungerar. Laukkanen är 59 nu. Och då kommer Shumilova att peta ner henne ytterligare en position då hon sista dam som för tillfället skulle ta sig vidare. I tävlingen. 12 plats för Shumilova i mål. Och det är nog bara att lyfta på hatten för dagens överraskningssegre, Celina Gasparin. Hon har haft bra fart under skidorna redan tidigare under säsongen. Fungerade skytte också bättre än normalt. Och därmed tar hon sin första seger på världscupen. Ja, sin första pallplacering på världscupen. Och tätt, tätt, tätt. Och
väldigt, väldigt hård sekundstrid var det här. Vitkova, Veronika Vitkova, Tjeckien, 1,2 sekunder efter, och sedan då Irina Starik som ännu ledde efter det andra skyttet. Över Gasparin är trea idag, 2,1 sekunder förlorar hon åt Gasparin. Och tredje plats alltså. Ja, då Patricia Hojnic från Polen som sista dam ute i spåret. Ingen ännu framgång för de finska damerna. Kajsa Mäkaren alltså 16:e idag. Hojnic här jämförs då redan med Markkanen, för klarar inte av Markkanen. Och Laukkanen är nu på sista plats att ta sig vidare till söndagens jaktstart. Nej, hon har fallit ner till 61. Åsa Liv gick förbi henne här från Sverige. Åsa Liv är 60:e och Mari Laukkanen under 61. Ingen jaktstart för Mari Laukkanen. Därmed är det bara då Kajsa Mäkäräinen som tar sig vidare. Och Ertsen kommer också här hyfsat bra. Och är det så att Ertsen då också fäller ner Laukkanen en placering till. Ertsen alltså 45 nu och därmed Laukkanen 61, ja visst, för Ertsen kom där på 45 plats. Racy Gacker, fyra bommar i dag. Racy Gacker kommer inte bland de 70 främsta. Ja, det gör hon för tillfället, men så kommer här sedan Panfilova bakom och fäller ner henne en placering. 56 plats för henne. Hon går också förbi då Laukkanen som petas ner ytterligare ett pinhål. 62 plats, fyra bommar för Mari Laukkanen, och det här är ju nog inte riktigt nu så där värst lovande för hennes del heller. Jag hade hoppats på att det skulle gå lite bättre för Laukkanen den här säsongen. Det är nog ensamt där på toppen ännu för Kajsa Mäkäräinen, och då den också lite på väg att rymma för Kajsa Mäkäräinen i och med att skytte inte riktigt nu fungerar. Så det är nog en hel del att fundera på den här säsongen. Inget formbesked ännu som skulle där värst mycket skulle glädja oss av Kajsa Mäkäräinen. Där skidåkningen är det inget fel på, men skytte nog ännu för darrigt. Raikkova i mål som 77. Hon orkar inte riktigt hela vägen idag. Inga bommar för Raikkova, men det har varit tungt. Han har fått kämpa på. Raikkova 22 år gammal. Och då är det alltså Selina Gasparin som tar hem segern för Veronika Vitkova, Irina Starik på en tredje plats. Och Kajsa Mäkäräinens placering slutligen idag är 16:e. 43,9 sekunder blir det för henne att åka in söndagen i jaktstarten om hon vill ta hem segern här. Inte helt omöjligt, men svårt kommer det nog att bli. Laukkanen då 62. Och de övriga finländerna sedan då längre ner ännu ytterligare i resultaterna. Ryms inte bland de 80 främsta. Markkanen 86 och Siltakorpi nu på en 100:e plats av 120 som startat. Nu faller hon ner ännu ett pinhål.
här då ännu slutställningen. De 10 främsta beträffar Saitseva, bästa ryska dam efter Irina Starik som alltså klättrade upp på prispallen. Och Tora Berger på en fjärde plats. Här då Mäkäräinen 16:e. Det var ju också då såklart Stariks bästa placering. Hon var ju femma i sprinten i Östersund och nu då på prispallen för första gången i karriären. Soukalova blott 23:e idag med 2 bommar. 1 minut i täten för Soukalova. Det var tungt för henne. Men då hamnar hon nog att ge ifrån sig den där gula västen. Här då de 40 främsta som får världscuppoäng. Sista då japanskan Suzuki Fuyuko. Och de 6:a främsta kommer då vidare till jaktstarten. Och det blir då bara Kaisa Mäkäräinen och de finska damerna som gör det, för Laukkanen är 62:a i resultaten. Mona Brorsson från Sverige, sista som kommer med i söndagens jaktstart. Till 6:e plats för Markkanen. 4 bommar. Och Silta Korpi 101:a plats slutligen för henne idag. Här är Markkanen. 4 bommar, alltså 3-0-4 till täten för henne. Sen går det nu en sida innan vi hittar Annukka Siltakorpi. Här är hon då på 101:a plats. 3 bommar för henne idag. Över 4,5 minut i täten. Snöfallet fortsätter. Vi fortsätter med herrarnas sprinttävling här med startklockan 14:20. Det kommer på TV1 och då ska vi se om Martin Fourcade fortsätter sin segersvit. 2 segrar den här säsongen i de 2 första tävlingarna. I fjol var han ju överlägsen världscupsegre. Han har haft den gula världscupledarvästen sedan januari 2012. Snart alltså i 2 år. Och inte ska det väl ännu efter sprinttävlingen då blir förändring på det heller. Och de finska herrarna är ju 3 till antal som deltar. Ahti Toivonen, Jarkko Kauppinen och Olli Hidensalo som gjorde en fantastisk världscupdebut i Östersund. Hon var 30:e på 20 kilometer ända. Och de finska herrarna som då knep världscuppoäng. Och Toivonen startar med nummer 16, Kauppinen med nummer 24 och Hidensalo med nummer 60 då i här tävlingen. Och Hidensalo med sin fina placering då i Östersund hamnade stå över sprinttävlingen på grund av att han fick en släng av influensa. Men nu då alltså med igen och vi ska se hur hans fart räcker till i sprinttävlingen. Just det, Sund, bra skytte. Just det, Sund av honom. Man får se om han har fått det med sig till H-filtsen också. Ja, ett mysterium är nog Kaisa Mäkäräinens skytte. Om vi ännu återgår till det. Det blev bommar liggande idag, men sedan då rent spel, rent skytte, stående den här gången av Kaisa Mäkäräinen. Det varierar allt för stort nu. Och när det inte tycks då riktigt finnas någon konsekvens i när de där bommarna kommer, i vilket skytte då stående eller liggande, så blir man nog lite fundersam. Men åtminstone hoppingivande det är att Mäkäräinen i alla fall har fart under skidorna, precis som tidigare säsonger. Och hon bara nu får skyttet att fungera, då blir det nog fina placeringar ganska fort för hennes del också. Vi återkommer alltså då klockan 14:20 då herrarna
startar sin sprinttävling. Ratta in TV1 då. Vi hörs. Moi så länge. From Russia, aus Russland, Irina Starik.